Jag är ändå lite nyfiken om du har funderat. Jag sa i det inledningen att 34 år har du hållit på. Exakt. Mm. Typ. Alltså, har du funderat på så här, alltså, vad, alltså, vad är hemligheten? Vad är det som har gjort att du har kunnat hålla på så här länge? Du har liksom legat på topp, har alltid haft jobb. Du har liksom gjort hittar. Om du får vara lite stolt över dig själv, vad, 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 tror du? Vad, är, vad är hemligheten? Jag tror att det beror på att jag försöker vara väldigt noggrann Ja. med det jag gör, och att jag är angelägen om att eh, utvecklas och gå vidare och hitta nya vägar fram. Det känns viktigt för mig. Jag vill, jag vill känna att jag går vidare till någonting nytt ja. eh, så att inte man bara eh, sjunger precis på samma vis och gör samma saker. för Det tycker jag är ganska trist. Jag tänker att Det skulle kunna vara en av anledningarna. Du alltså 34 har du har du varit liksom trött på det någon gång och nästan funderat på att lägga av för det är så otroligt lång tiden då. <laughs> <laughs> Ja, du är ju bara 39. Inte, inte trött kanske, men just när jag gifte mig och skaffade barn. Där ja. blev det lite så, en krock mellan att vara mamma och känna att man hade lust att vara kreativ faktiskt. Okay. Där tycker jag det var en sån liten dipp, men inte egentligen annars. Men vad då att du egentligen ville fokusera mer på barnen än att hålla på med Ja, musiken, men att eller? det var svårt att vara kreativ, liksom, ja. för att man hade huvudet fullt av sina barn och När kom och det där liksom tillbaka då? Alltså, vad gjorde som gjorde du... Efter skilsmässan. Ja, tänk att det är så här. Vill du titta in i en kamera och säga så här, Nej. vill du vara kreativ, skilj dig. Ja, men, ja. men det faktum är att det ligger någonting i det. För ja. att det, blev, det var egentligen först då som jag fick ja. lite mer egen tid. Eller ja, men det jag behöver nog lite, lite sådant för att hinna få någon slags kreativitet i hjärnan tillbaka. Men var det nära att du till och med tänkte att du skulle göra någonting annat? Nej, det har det aldrig varit. Nej. Så illa har Det verkligen inte varit. Det, det, är, så här, det här är ett fantastiskt jobb jag får lov att hålla på med. Och det är ju extremt utvecklande för ens egen person och att jag får hitta på och skoja och, det. och sjunga och skriva låtar och träffa kul människor. Och... Ja, men alltså, det är också ett fantastiskt jobb att få ha. Mm.